I auktionskammaren i Varberg skapar vi 18 nya lägenheter med avstamp i historien. Byggnaden stod klar 1928 och har under årens lopp haft många hyresgäster. Först ut var Sofia Knutsson med sin marmeladfabrik. Men det är som auktionskammaren den är mest känd för Varbergsborna. Under 25 år hölls det auktion här varje lördag. Det blev en spektakulär marknadsplats. Nu är det dags för den gamla fabriksbyggnaden att genomgå nästa förändring. Med varsamhet ska vi på D-rummet skapa nya hem här. Mycket av den befintliga arkitekturen och äldre detaljer ska bevaras och invändigt ska vi återskapa originalkänslan. I Varberg lever du ett skönt liv mitt i småstadsmyllret, samtidigt som havet är ständigt närvarande. Tillsammans ska vi låta själen från både Knutssons marmeladfabrik och auktionskammaren leva vidare och bli en del av din historia.